Och där lämnar han. Vack! David kommer in. Oh, jag har huvudtog han. Nej, jag missade. Oh. I'm trash. 70 minus 70. Åh, oh, båda. David, en i vårt lag blev vackbannad, by the way. What? Super, very special boy. Jag tycker om mig själv. Dubber. Dubber hos. Oh! Alltså det jag kollar ugnarna här bak. Tom. Nu måste jag ha sönder någonting. Tom. Någon har gått ner. Var det du? Oh, I'm so fucking stupid. I just landed in my own bear trap. Nej. Mycket HP har den. Den gick fan sönder. Jag har redan splashat på den. Oh. Stod han där? Nej, det var en trap. Doggo. Döda Doggo. Hej, han gör någonting. Vem? Han som bor här. Okej. Okay. Åh, han stod precis innanför dörren. Han har ingenting på sig. Men, ja, men vad fan är du fortfarande aktiv? Men, det står ju där, vad gör du? Fan tog du taket eller? Jag har bara 4 och 5 rockets kvar. Åh, men för fan! Jag traps honom. Tror jag. Nej, han försöker komma in. Har du låst? RIP! Åh, jag dör! Ja, första runda. Där jag har... popcorn i mun. Och i halsen och överallt. Fucking comeback. Popcorn, don't insert in a little. You get host. Det låter som Victor och Carla. Det är en till ult. Varför tar du dem inte? Men jag ser ju dem inte! Men är du inte... Nej. Åh, du vet som... Alltså, åh, det borde komma ett skin till honom. Eller såhär voice pack istället för... Ta en spin bara... I am the power of God and enemy on my side! Watch rank. Watch rank. Watch you. Watch you. Watch you. Wait. Okay. Kom igen nu gubbar! Nu vinner vi! Marcus hype. Nu har jag en Marabou som har lagt i kylen och jag kommer bryta tänderna av mig. Va? Varför har man en Marabou i kylskåpet? Han blir bara äcklig då. Så jävla gött här. Jag gick precis och tog Marabou i min kyl. Åh nej! De är retarderade allihopa. Minnare, minnare, kärre! Stora, dumma pedobjörn! Tjena! Tjena, folk kommer att hoppa myntor då! Psykopatskrattet i Marcus kom fram lite där, bara jävlar! Det där var fan en highlight i sig själv alltså. Psykopatvåldtäktsmannen Marcus.